Okej, den första. Det är typ som, det är typ sådana här man kan ha i glass. De finns i Sverige, fast utan choklad. Nej, en i taget. Jag vill inte kolla så mycket. Jag bestämmer, det är min tid. Jag har redan kollat den där ändå. Jaha, vad hittar du för något då? Godis! Ja. Okej, Jossan, du är diskvalificerad. Tack för försöket. Jonas, du är också diskvalificerad. Kan du ta en sats där i första lådan? Jag är bäst! Okej, Ida löste situationen. Jag glömde någon. Ja, okej, jag hade bara testat. Jag droppar överallt. Nu får välja en var. Äpplepiskare. Ja. Ida, vad tyckte du om den här? Du sa, vad tyckte du om den här? Du kan inte börja med 10 av 10. Den kommer nästa ännu godare. Då tar man 9,5. Vill du ha något gott eller något äckligt? Äckligt! Okej, okay, så det här är någon form av torka... Gris! Den är Jossan. Du ser väldigt imponerad ut, Jossan. Om jag tycker att den här är god så tar jag hem den. Jag har aldrig smakat den här faktiskt. Gris heter det. Det luktar kattmat. Mm. Det här var faktiskt jättegott. Det smakade som barbecue sås. Nej. Ja, men det är inte. Nej. Kattmat. Okej, vad vill ni ha nu för någonting då? Vad vill jag? Något gott jag. Eller något... Okej, okay, men vi måste kolla. Vänta! Det här är, vill ni att jag ska berätta vad det är för något? Nej. Nej, men lägg av. Hjälp mig. Var inte så egoistisk. Titta, jag är duktig. Men vad... Bra Jossan. Vad var min då? Jag tar din. Varsågod. Den är ju fortfarande inte öppen. Okej. Okay. Tyckte du om den? Nej! Vi får prova de andra först. Sen får du besluta, för du kan inte äta upp den och sen besluta att du vill ha den. Jag tar den! Nu har hon hittat det äckligaste. Hon är expert på att hitta äckliga saker. Eller? Grillat sjögräs! Jossan, vad tyckte du om den? Den var inte god, va? Jossan? Om du äter upp hela den här, då får du välja två saker. Ida, vad tyckte du om den här? 5 av 10. 5 av 10? Ja, det var verkligen 5 av 10. Och du blev det? Vatten var. Ja, det går bra. Det får vi behålla på 3. Men Ida, du har då? Jag ska få det. Hallå, det där har jag druckit ur. Jaha. Jag med nu. Okej, okay, det där får du ta. Tack så mycket. Men det är inte din tur. Nej. Ida, du får vänta på din tur. Det är viktigt. Okay. Ja, det är min tur. Nej. Hepp. Okej, okay. Ta något. Du vet vad det är, eller hur? Ja. Men det är en annan smak, det är inte samma smak. Nej. Det är hennes favoritgodis. Sista chili! Kanske. Tycker du om chili smak? Nej. Men gärna ta! Du vill prova. Du tycker inte om, men du vill testa. Ja. Det är bra. Men har du redan börjat? Vi hade en intressant diskussion här borta om chili. Sitter du och pullar i dig?
var ganska god tycker jag. Mm, jag tror också. Ida, varför vill du äta mer grillad sjögräs? Okej, nu ska ni få se. Det här är någonting som Charlie tycker är gott. Okej, är ni beredda? Mm. Vänta, vänta, vänta. Jag är inte beredd. För jag fick inte så bra... Vänta då, Ida. Jossan. Okej, 1, 2, 3. Nej. Drack du hela? Nej. Tyckte du den här bäst? Jag tyckte den här var ganska god, ja. Vad tyckte du? Det är ett slämmigt lager i den. Nu jag drack hela slämmiglagret. Du drack det? Vad tyckte du om den då? Men du tyckte inte om det? Nej. En till dig. Det där är typ tuggummi. Jo, sen är den där Maria. Tuggummi! Var den god eller? Vad är det tuggummi? Tuggummi! Jag kanske, jag tror inte att det är. Det luktar läppstift. Ja, men den var ganska god tur, ja. Jag tycker den smakar bra. Den smakar bättre än sjögräs. Vad tycker du, Rida? Men god. Okej, okay, då har vi testat alla sakerna här. Och då tänkte jag undra vilken tyckte ni var bäst. Ni får välja en. Ni får ta med er en vars. Jag tar sjögräs. Vill du ta sjögräset? Okej, okay, av allt godis som jag har plockat med de bästa men sakerna. Men jag vill ha den! Så väljer Ida kryddigt sjögräs. Nej. Varsågod. Och Jossan? Vilken väljer allt du? Gott. Något gott. Allt gott. Allt gott. Du får välja en och jag tror att du vill välja den här kanske du har ätit redan. Jossan har, jag vill avslöja det här. Jossan har suttit och smyggat. Hela avsnittet. Så om du måste välja en av de här nu då? Den där räcker jag. Okej. Den också. Ja. Den och den vill jag ta med mig hem. Okej, okay. Ida vill ha den här. Jag tycker, för den är inte så god så jag tycker hon kan få dem två. Går det bra eller? Nej, okej, okay, du får ta den. Ida, hemlis. Bakom ryggen, hemlis. Jaha, såg du det? Så jag vill säga tack så mycket till Jossan. Tack så mycket till Ida för att du var med och testade alla roliga saker. Kolla i kameran. Men på... Jag tycker att det var jättegott. Jaha. Ska vi prova samtidigt då? Ja. Jag tar hela den här. På en gång. Och jag tar den här. 1, 2, 3. Tänker du... Ja, det var ju jättestarkt. Ida! Känner inte du något i halsen, du? Oj.